Ja, det sjuka är att han gick ut och spelade första perioden också. Nej, jag kan fan inte lida. Nej, konstigt. Jag blev påkörd av en buss. Här har vi Lobens gamla klubba och Johanssons gamla klubba. Nu har de slipen i en kuvös. Är det någon för tidigt född den här slipen eller vad? Sannu! Vi hade en busskapen som slängde in och flaska efter Jörgen Jönsson här, kommer ihåg. Det fick vi 2 minuters utvisning. Buss-Janne. Tja, jag heter Christian Eklund. Folk kallar mig för Fimpen. Jag har spelat 495 matcher i SHL och är mest av allt ihågkommen som en av de bästa målskyttarna ligan någonsin skådat. Alla dessa matcher spelade jag för Djurgården. Så jag har inte en aning om hur det ser ut hos andra klubbar. Därför ska jag ge mig ut på en resa. Från Malmö i söder till Luleå i norr för att ta reda på det. Jag ska bli guidad i omklädningsrum, utmana stjärnorna på deras specialiteter och träffa gamla lagkamrater. Det är inte omöjligt att det blir en del trams också. Då har jag kommit till Karlstad för att besöka Färjestad. Klarälven leder mig till pampiga Löfbergs arena. Här ska jag träffa min gamla sunnikompis Pennan, kör lite old school hockey med Ryno och Linkan, och så kommer Sanny förbi. Allting såklart övervakat av gudfadern i taket. I vanliga fall när jag lirar, då backar vi alltid in bussen här. Stod alltid en massa folk i kö som skulle gå in, stod och gaffla. Rätt bra känsla då, för det var alltid roliga matcher mot Färjestad. Nu håller de på att putsa för att jag skulle komma. Jag kom lite tidigt. Så vi hade alltid vårt omklädningsrum här. Jag har ett skönt minne härifrån. Jag tror att det var 2002. Runt jul. Mellandagsmatch. Kommer in. Fame Factory var hett då. Då Bert Karlsson var ju liksom Fame Factory Bert på den tiden. Han kommer ner i korridoren. Vi sitter här på samling. Han kommer bara instormande mitt i matchsamlingen. Och bara, den här killen kommer göra 2 mål. Och bara tagit en klubba. Och det var ju min klubba. Då hade jag knappt gjort ett mål i Elitserien än så länge. Och alla garvade och sen gick han ut. Men mycket riktigt, den matchen gjorde jag 2 mål. Och han kom ner springande så här och bara, åh, jag såg det, jag är synsk. Och fick man träffa Bert. Tyvärr fanns inga mobiler. Ja, Nokia 2210 hade ingen bra kamera. Och sen gick man ut till arenan här då. Eller här. Ska vi nu träffa Pennerborn som jag spelade med i Sunne. Här var alltid skön. Man kom ut från isen och skulle in. Det var ett galler här förr i tiden. Då fick man lite kaffe och snus och lite annat mys i nacken när man gick. Från de här herrarna som stod här. Det var trevligt. Om man var kaffesugen. Det ser man känna igen mig utan hår. Hallå Pennan! Är det bra gubben? Det är bra. Vad fint. Ja, detsamma. Det här är Johan Pennerborn. Vi spelade tillsammans i Sunne i slutet av 90-talet. Sedan förra säsongen är Pennan huvudtränare i Färjestad. Fan, det var inte igår. Jag har sett det mycket på tv nu. Ja, inte mycket att se. Vet du. Fan. Du ser likadan ut. Du har ållat med Grash. Ni fick ta hand om mig lite, du och Henke Kron och det jävla roligt lag vi hade där. Ja, men vi hade en bra kärna. Men jag minns även dig som kunde smälta in liksom ett bondgäng liksom, ja. Med en härlig personlighet var du och hårt jobbande järnkamin liksom. Ja, det är bra. Det är bra, kolla. Ja. Vi syns sen på omklädning. Syns på utmaningen sen. Då jävla smäller det. Ska utmana dem i... Låt oss skjuta med träklubbor. Tja. Ja. Det kommer vi inte klara. Har du någon kontakt med, om man säger, Sunne-gänget där? Är du i Sunne någonting fortfarande? Ja, men det är jag. Har du hämtat det sen Sören blev påkörd av bussen? Kommer du lite ord? Ja, herregud. Nej, det är hämt. Jag satt och skrattade åt det, men det var fan galet. Alltså. Ja, det sjuka är att han gick ut och spelade första perioden också. Ja, jag kommer ihåg att han lite strulig. Så han bara, jag kan fan inte lida. Nej, konstigt. Då blev vi påkörd av en buss. Ja.
Dags för utmaningen. Jag ska utmana Ryno och Linkan. Prickskytte med en liten twist. Nykarvade utträd, trästickor. Håkan Lob och Johanssons klubba. Det här är alltså riktiga klinoder som de har fått ta ner från taket. Ja, kolla in Lobs Canadian. Inte mycket flex. Det här, jag tror att jag kommer ha en fördel. Den här är till och med torkad isoband på. Det tror jag att jag kommer hantera mycket bättre än Linkan. Jag ska väl se, jag tror inte han har kört så många handledsskott med torkat isoband. Jag är taggad som fan för den här utmaningen, det ska bli kul. Kör vi. Det här är Micke Lindqvist och Johan Ryno. Förra säsongen gjorde de 80 poäng tillsammans. Efter en sväng i New York återvände Linkan i höstas. Ryno har varit här sedan 2015. Linkan och Ryno har kommit ut, taggade som fan för utmaningen, väl? Absolut. Ni vet lite vad det är. Vi ska köra prickskytte. Ribba, har vi sagt. Dragskott, slagskott, direktskott. Om man inte kan slagskott då? Det har jag inte kunnat hela karriären. Jag har lyckats ta mig ändå. Vi ska ha lite twist på det. Här har vi Lobens gamla klubba och Johanssons gamla klubba. Spännande. Han är känt på det är bra flex, bra vinkel. Vi har ju, får ju köra lite gammalt intorkat isoleringsband på klubban. Du har en färsk iso här om du vill ha det. Lite gärna old school. Vad är det då? Lämna typ, mellanrummet. Typ mitten här. Ja, eller, mitten så. Bara. Du har lite gratis också för du har en fin open, vad heter det? Open face, vad heter det? Ja, just det. Där ja. Träklubban gör sig bäst i -4 skulle jag säga, till -12. Ja, den är en halv meter kortare än den klubban jag spelar med. Vi har utgått från dig nu här på. Vad är Rinos längd ungefär? Ja, men den borde ligga någonstans här. Han brukar väl köra till naven. Det finns bra förutsättningar för mig med Lob då. Han har gjort några mål genom åren så. Är han den största Färjestads-ikonen, känner ni? Han har ju både tröjan i taket och så hänger han som gudfadern där borta också. Såg det där? Varför hänger han just med mig? Vad ska man göra? Alltså, jag förstår om man ska kunna hänga, då ska du göra lite för klubben. Men om du ska till och med få en bild på dig själv uppe på vad ska man göra då? Då får man vara aktiv i några år. Det är skönt att veta att han alltid stirrar ut över dig. Jag bor granne med honom också, så han har koll på mig. Vad gör du det? Ja. Fan, du har kommit upp till Färjestad-gänget. Det är Loben, det är Sterner, ja. Rundqvist, det är hela längen. Ja. Ja, är du redo eller? Ja. Viktigt. Pressure! Nej, det var dåligt. Nu ska du ta på ett slagg alltså. GoPro var bara så här från. Nej, det var nära den. Okej. Okay. Du är ändå där. Det var ingen succé. Det här gav mig lite självförtroende. Jag kör nog dragskott. Jag behövde den där. Ja, där är du med. Direkt och viktigt. Den direkt, så den här har aldrig fått upp det med vanlig klubba. Du, nu måste du sätta den här. Oh, snyggt! Ribba in också, det är bonus. Det där var ruggigt. Det var riktigt bra det skottet. Den började klubba rätt. Det var mjuk i bladet. Sadden. Kör snabb sadden här, grabbar. Då får vi köra handledsskott då. Eller vanliga, hur man vill. Du kanske vill köra direktan. Det är nog once in a lifetime. Det är inte långt ifrån det där. Du byter våning. Åh, vilken jävla press. In i ribban, eller? Tror du? Nej. Men min var in i ribban, vet du. Var den? Ja. Ärligt, det är sportsligt alltså. Hade det inte filmat så hade jag tagit den direkt. Du vet vad hela folk. Det är bra reklam du får. Det här stod jag Rahim höll på. Vi höll på i typ 20 minuter. Jag ska ta ribban nu. Filma här nu.
Jag tyckte det såg så jävla fint ut i början. Där. Där. Ja, ja. Grattis. Ja, en värdig vinnare. Klassisk träningsspelare. Du har lite att tänka på. Du missar mål 3 av 3. Ja. Ja, jag får skylla på klubban. Det var... Är du nervös för att han sitter upp och... Ja, han sitter och tittar på mig medan jag skjuter med hans klubba. Kommer ni gå till Mattisen nu? Du fan... Vi byter till Wood. Ja, jag tror blir det mycket boxplay framöver så ska han försöka få tag igen. Det är ganska bra att hugga klubbar där. Alltså. Man hugger av både ben och armar med den här. Ja. Trots ett finfint direktskott blev det förlust. Men jag är glad ändå. Och vem springer på direkt efter? Om inte Mattias Johansson, vars klubb jag fått låna. Det är lite torkad iso. Fan vad härligt alltså. Ja, det hade jag fram till 2001-2002 någonstans. Spelade miso. Och jag spelade också alltid miso. Ja, jag tyckte det var coolt. Ja, jag var ganska sen med att sluta med det. Det var bra. Det var tyngd. Jag har aldrig varit den där som har varit så där mycket för de här nya grejerna. Jag gillar det. Gamla goda. Det här har du kört med liksom. Ja, ja, ja. Det här har du huggit några i knävecken. Och... Det gjorde jag aldrig. Nej, men det var du som stod. Det skulle kunna göra det. Ryn var fan snäppet bättre med den här klubban. Ja, det är därute. Ja. Kanske ska testa den någon match. Ja. Kanske kan börja skjuta också. Ska vara rädda alla blir. Alla bara sticker ut från... Fan vad du kör med dem. Ja. Är det bra? Det är fint. Ja, det... Det behöver du. Det var så jävla dåligt så de får få ut någonting av träning. Jag har ju trist det här då. Ja, men det är kul. Det är kul. Är du på alla avlagsmatcher också? Kollar och... Ja, jag kollar en del. Det gör jag. Absolut. Är det samma tempo som vi hade i cancermatchen? Nej, det är lite lägre. Nu måste jag prata lite. Hör det, vi hörs. Ja, vi ses. Ja. Han är väldigt koncentrerad, AJ. Han var inte så sugen på att vara med i on cam. Olofsson, Lennström! Oj! Och nej! Theodor Lennström! Och Rydahl, och här kommer 1-0 för Färjestad! Och då fästar igen. Ottosson med passning. Marcus Nilsson gör 3-2 Färjestad! Över på andra sidan för Charles och Tena för styrning. Vi ska träffa Theodor Lennström. Tennan ska visa oss lite runt i omklädningsrummet. Det blir grymt kul. Jag har hört mycket om det här omklädningsrummet. Det ska bli kul att se om det är så bra som det sägs. Det är bra. En dag själva. Vad fint. Det här är Theodor Lennström. Han gör sin andra säsong i Färjestad. Och trots att Tennan håller på fel Stockholmslag så kommer vi rätt bra överens ändå. Man börjar så här. Man blir glad när man kommer in så direkt får man se ett Djurgårdsmärke. När vi har mål mot Djurgården, ja. Ja, men det står 5-1, 9-5-2. Det är en minut kvar säkert. Det är grymt lång korridor. Det är en av de längsta som jag har sett. Det blir kul. Vi har inte kommit till omklädningsrummet och det är så här strada rakt fram. Jag kör lite tavlor från olika SM-guld och olika stora grejer som hänt här i Färjestad. Det kan man få se det varje gång man går ut på isen. Ja, lite motivations... Ja, lite motivationshöjare. Här är vi klubborna. Här är magiklubborna. Här är bra längd. Bra längd på de här klubborna. Ja, de är nog bland de längsta. Jag tror det är Melar som har längre. Fan, du når ju från ena sidan av solen till den andra. Ja. Superted står också på dem. Ja. Superted-klubban framför Superfimpen. Och sen kommer vi till materialarnas näste. Varför har de slipen i en kuvös? Är det någon för tidigt född den här slipen eller vad? Här har vi det. Ja, här har vi det. Men du... Det här är ju inte okej. Okay. Nej, det är böter. Vi får se vem det är som har gjort det där. Ja, det ser ut som en stökig kille här också. Ja. Melart. Melart, han är ganska stökig, men Linkan är stökare. Uh-oh. Vad var det du sa om pennan nu precis? Det är mycket Christian Eklund. Du visste inte det, fick jag. Han är safe-impen, det går inte hem. Jag ska på SVT nu, vet du. Får man inte heta sådana namn. Att du skulle jobba med public service, det trodde inte jag. Det gör jag inte. De hittar inga. Sista, fattar du hur långt ner på listan de har ringt? Det står KH i ryggen än på mig. Sen du körde med den jävla klubban. Trästickorna. Det är ganska skön gömplats du har nu. Man har gjort en dålig pärre så kommer pennan och de in. Man kan ju lätt bara så här. Om man har gjort en dålig, man har gjort det dåligt. Man sitter inte så här. Man har varit bra en period. Då bara sätter man så här bara. Bara så här, hoppas att man kan säga någonting. Att man gjorde det bra. Sen var det dåligt då bara.
Ja, då sjunker man ihop där inne. Satt så här, men då släppte man liksom bli så att... För ibland tyckte man att de kom på så här. Ja. Och stod så bara, åh fimpen din jävel, du gjorde det här. Då var det bra, bara... Låg profil. Men det är ju något som man står och ritar på, eller? Ja, man kan rita på den. Ja, här kan man ju åka. Får åka friläge. Och så sköt jag allt det här. Dish, dish. Stolpin. Vad gjorde du när backen hade pucken här nere då? Om backen hade pucken här nere? Ja. Då kom jag så här. Tog sats. Bang! Och så bara... Så fick de hämta han här borta från någonstans. Det var gamla hålet. Hur tar man bort det här nu? Annars blir pennan sur. Skit i det. Här inne kör vi. Här har vi videorummet. Varför? Det är en dum fråga, men vad slog mig? Vad är det här? Varför? Yes. Sen kom vi... Gymmet. Där man spenderar 3-4 timmar om dagen. Minst. Minst. Men det här då? Gungor? Det här är lite mer för redcore. Redcore eller vad det heter. Rehab. Så här ska man inte göra. Speciellt den här bilden, om vi kan följa med här och kolla. Blir man lite extra motiverad för. Om man ser en ung kavallin stå här och spänna upp sig. Här har vi dit alla folk hänger. Ja. På en hängning i taket. Det här hänger ju några. Ja. Man är här inne mycket och så man måste vara skön också. Precis. Då hamnar man där uppe. Ja. Vilka stor dubbla bänkar. Dubbla man. Är ni alltid två? Ja. Här har vi det bra. Vi hade bara en halv på våran tid. Viksten är alltid mycket här. Han dricker kaffe nära till och snusar. Snus och kaffe. Ja. Snus och kaffe, det är fint. Det är väl inte glass i den här? Nej, här har vi så när vi har smoothie. Bär. Inte glass i den. Ja, det fanns inte glass i den. Vad är glassen? Nej, det är inte glass i den. Jag har den här också. Recovery pump. Kör man på så de trycker de luft mot benet så man får blodgenomströmning. Jaha, det är bra återhämtning. Du stoppar in benen här som pumpar den här upp i luft? Ja, stenhårt. De är riktigt sköna faktiskt. Sådär, nu är det bara att köra alltså. Vad ska, det är luft som kommer in eller? Ja. Så går den och så trycker den och så släpper den och så trycker den och så släpper den. Så kan man välja om man vill ha 15 minuter, 30 minuter, upp till en timme. Inte vara så, men jag känner ingenting än så länge. Men det är kanske för att jag har smala lår. Ja, det kan vara det. Nu blir det lite skönt med foten, lite fotmass. Och nu kommer det. Det var skönt. Tänk om du hade haft en sån där på din tid. Skämtar, du hade möjlighet att göra utan problem. Jävlar, jag tycker på bra där det är på att mosa ihop foten. Alltså. Det är inte svårt att bli vältränad nu för tiden. Nu. Vi var ju tvungna att lyfta vikt och grejer. Här är bara ligga så här. Recovery pump här, trigger gun här, eller vad heter det, racer gun. Dricka smoothie, käka glass. Riktigt skönt. Så det gör lite ont, men det... Ja, nu, här har nu börjat komma på innan låren. Yeah. Hur är det att lira i Färjestad? Liksom, vad är det som är bra? Du har ju varit lite andra klubbar. Ja, så där spricker mitt ben upp ju nu också. Insidan bara... Jag skulle gärna vilja prata lite mer med dig, men mitt ben håller på att spricka. Gå av. Så jag gör nog sådär. Nej, det var fan skönt. Tack så fan idag. Det är kul att vara här. Tack själv. Nu. Sannu. Jag ska dra hem oss Sannu. Tja, tja, tja. Kul att se dig. Detsamma, detsamma. Jag har precis kollat på det av första avsnitt HV. Det var ju svinkul ju. Ja, det var skitkul. Det var ju skitroligt ju. Ja, men det är kul att de har mig. Ja, exakt. Det här är Sanne Lindström. Följer man SHL vet man nog vad han gör. Efter 10 SHL-säsonger och ett SM-guld gick han över till andra sidan. Där är han nu expert på C-more. Ja, hörru, fan vad, vi tar det, men vi kan inte åka till Karlsson så snackar vi inte med Sanne. Ja, exakt. Vi har varit inne i omklädningsrum precis och kollat. Det är ganska mycket bilder du hänger på. Ja, vi ser det. De har inte, trots så mycket skit man har sagt om de senaste åren så hänger man kvar där inne. Jag tänkte vi kunde gå in lite i hallen och kika lite. Snacka lite Färjestad också. Ja. Ska vi ta utvisningsbåset eller? Här har du suttit. Nej, men du, här har inte jag suttit så mycket, för här är hemma utvisningsbåset. Ja. Men du har suttit här ett par gånger. Några gånger. Men jag tror nästan satt mer på andra sidan faktiskt, alla gånger man var här. Då gick det så jäkla snabbt när man var här. Kom, sa man ju när första här, när Pressberg, Nordström och Jönsson där.
när de härjade, då sa man 10 minuter första 10, då lägger man under med 2, då är det bra typ. Men du har ändå letat runt lite. Vad är det som skiljer typ Färjestad då? Du är ändå... Alltså hur allting är skött, liksom hela föreningen är ju grymt proffsigt, och så tar de hand om spelarna på ett bra sätt också. Ja, men det gick inte öppna, men de stod så jäkla nära. Ja, det här var en av få arenor man kände man var utvisad, att man kunde bli så irriterad på folk som satt och dunkade så här, så bara... Vi hade då busschappen som slängde in och flaska efter Jörgen Jönsson här, kommer jag ihåg. Då fick vi 2 minuters utvisning. Buss-Janne. Det är alltså, vi ska gå upp och kolla på din arbetsplats kan man säga. Ja, exakt. Här ser man ju, förut satt vi så jäkla högt upp. Men nu sitter vi här, så här ser du ser ju spelet så löjligt bra. Man har ju inte många felpass från härifrån. Nej, här. Det ser jäkligt enkelt ut. Hur fan kan inte se det där? Så. Men det är vanliga platser här. Ja, här är vanligt liksom. Ja, precis. Jag har inte suttit så här. Nej, det är helt klart utvisning som någon ställt sig upp så bara... Vi hörde rykte om att det var bastu här, men det är inte här va? Det är kanske någon... Nej, har de tagit bort bastun? Jag tror att det... Nej, det är bastu där borta också. Mörka glasen där borta. Ja. Där borde ju nästan att ni borde kommentera från bastun. Ja, exakt. Sitta här bakom. Stäng på lite vatten va? Det ser bra ut. Men jag tänkte, vad är det här uppe då? Där står kameran såklart. För då får du ju helt annan... Det får ju... Det ska vara x antal grader, typ max 18 grader lutning. Tidigare var det så när du Färjestad, det såg ut gå skitsakta spelet, för de filmade det här ovanför. Jaha, det är därför det såg så sakta ut när vi lirade. Ja, exakt. Tänk om man haft den här kameravingen, då hade man kunnat se rätt bra ut. Ja. Det är rätt märkligt att sitta här, kolla lite, ta en 7-rätters. Ja, här nästa gång så ska vi göra ett program om olika loger. Olika 7-rätters matprogram, bara testa logerna. Kan inte ni börja sända härifrån då? Ja, vi kan göra det. En sitter i bastun och expertkommentar. Hur ser det ut från era tal där borta på... Petter, du sitter i bastun. Hur ser det ut? Det här är nya för er. Ni kommer sitta här nu. Ja. Du, Petter. Ett svettigt sitta bara i handdukar och kommentera. Och så 7-rätter servera därifrån i bastun. Men jag har alltid tänkt så att det skulle vara lätt att vara kommentator. Du vet, så att man kommenterar. Ja. Sen gång jobbade jag Åke Unger. Då satt jag Åke där uppe. Och jag stod mellan båsen och då pajades Åkes mick och så han kunde inte prata. Så då sa han från produktionsbussen, du får kommentera. Och då skulle jag kommentera, jag tänkte hur lätt som helst. Och bara, Lennström åker upp med pucken, skott. Alltså det var ju så här, det kändes hur konstigt som helst. Man ska ändå såhär vara såhär. Någon inlevelse liksom. Det är lite skönare då, tänk dig hoppa in i radion då. Där du ska förklara allt som händer. Tänk pucken längs blåa kanten, lägga ut till vänster sidan. Det var som så här farfar, alltid på skidorna. Stängde av tv-ljudet, sätta på radio, men vad såg ni på tv? Det är så här klassiskt gubbigt. Så här. De är för dåliga på tv, det måste vara bra liksom. It's always sunny in Karlstad, som man säger på engelska. Det var himla fint att se hur bra pennan verkar trivas här. Med rätt material och längd på klubborna kan nog Ryno och Linkan gå en fin hockeyvård till mötes. Ja, om Teddan håller sig till recovery-påsarna och undviker glassen. Min lilla kaffe i kroppen glider jag nu vidare. Ja, nu är det dags för mig att dra vidare mot Luleå. Skulle kunna ha en eau de toilette. Benskydden, fan vad de är snygga. Med stålmannen. Tack. Har inte du fått stålmannen på dina benskydd? Nej. Du måste verkar bara satsa på en. Ja, exakt.